Vad gör du? Jag kraschar. Fan. Håll det. Jävligt roligt att springa med dig. Ja, det är det. Håll det på benen. Var det bra? Mm. Vi är ute på Trättängsturen. Här på kvällskvisten. Ja. Det är mysigt att springa med pannlampa. Ja, riktigt mysigt. Fast min lyser så dåligt. Lys upp. Ja. Yeah. 1:53:55. Ja. 18 kilometer. Ja. Det är mysigt att springa med pannlampa. Eller hur? Ja, det var riktigt fin tur. Ja. Fin hösttur. Fin hösttur. Riktigt mörkt. Mm. Vad är klockan då? 21:15. 21:15, ja det är läggdags då. Kvällsfika på det här. Rede skål med gröt. Sen går och lägga sig, då står man så för natten. God morgon. Idag är det söndag. Igår och i fredags också har jag varit i Östersund och kört lite testrace och intervaller med laget då. De har varit där i helgen och haft fartdagar. Igår körde vi sprint. Take your position. Set. Go! Kan vara bra att träna på. Då körde vi först en prolog och sen 4 stycken hit som tog ungefär 2 minuter och sen 4 hit som tog 1 minut. Så det var riktigt tufft faktiskt. Känner att det där är man inte van. Lite mör idag. Nu ska jag ut och springa på myr faktiskt med John. 2 timmar med det tänkt, så jag ska väl leta åt med vätskebältet och sen fylla på med sportdryck och bege mig av. Kom igen nu då, jag har inte tid att vänta hela dagen. Nej, men nu är det lugnt. Det har varit varmare än planerat. När solen kom fram. Mm. Hemskt. Ja. 1 timme avklarad. Kul det. Vi hamnade uppe på ett berg. Ja. Jaha. Vi bara fortsätta då. Bergsgeten John. Två timmar, exakt. Fint. Klockan är 4. Det är dags för klassiskt. 2 timmar. Så det blir sista passet för den här veckan. Sen imorgon har jag faktiskt vila. Så då blir det till att pyssla på lite där hemma. Jag känner att racet i fredags 15 klassiskt då, som vi körde och sprintträningen igår. Det har slitit på bra. Jag är inte van att köra så där hårt. Det är första gången i år jag körde klassiskt race då, och även sprintträning. Så det är skönt att det har funkat bra då. Så vi får väl se till att återhämta oss nu då. Framöver här och fortsätta köra på hårdare in mot säsongen då. Det börjar ju närma sig snart oktober, så att det krävs att man lägger in fler så här hårda träningspass för att komma i form. Myser du på du? Ja. Vilka svurpa. Skrapa fingrar. Då är vi klara med träningen för denna dag och vecka. Regn. Lämplig dag man tog vilodag. Jag står här i badrummet just nu. Håller på att pyssla lite här idag. Börjar inte bli så mycket kvar då.
Det är bara duschen och lite lampor och spegeln och toa som ska upp då. Och kommoden såklart som ska stå hänga där. Kommer det bli en duschvägg här då. Där. Så är det. Handdukstork. Jag har hållit på att spackla klart den här väggen. Den här ska det ju upp väv på då och målas. Så det enda vi har kvar här det är att foga hörnen. Ja, nere vid golvet och sådär. Så ja. Ja, här inne är bastun. Ja, det vi gör klart det här rummet här inne först, då får man ju börja på här inne sen. Och även måla fönstret idag. Så att det ska börja bli klart. Så det är vad jag håller på att pyssla lite med idag. Ska ner och fylla i träningsdagboken också. Tänkte visa lite hur det ser ut kanske. Om det är av intresse hur det ser ut när jag fyller in min träning. Träningsdagboken är ju faktiskt en viktig del av själva träningsplaneringen då. Det är väldigt bra att kunna skriva ner så att man har koll på vad man har gjort och kunna göra utvärdering liksom. Och så att man ska kunna se vad man ska kunna förbättra och sådär. Har man ingenting nedskrivet så är det inte så lätt att komma ihåg vad man har gjort och varför saker och ting har blivit som det blivit. Skriver man träningsdagbok regelbundet då får man ju bra underlag och kunna analysera liksom vad man har gjort och vad man kanske måste göra mer av och sådär, och även vad man ska göra mindre av då. Så att man på vinter till exempel har kört dåligt några tävlingar eller i dålig form, då kan man ju gå tillbaka och kolla vad har jag gjort veckorna innan och är det någonting där jag kan hitta som gjorde att jag körde dåligt, och lika om det går bra också kan man ju gå tillbaka och kolla vad var det som gjorde att jag var i väldigt bra form där. Så ja, träningsdagbok är viktigt att anteckna. Jag använder en träningsdagbok som heter endurance.se som är på nätet då. Jag har förut skrivit på papper förut, men tycker ändå det är smidigt att ha det här på datorn liksom. Så här lägger jag in all min träning, vad jag gör varje år. Då det här är det jag har genomfört då. F5 står för förmiddag, som ni kanske kan lista ut. Så då har jag rullskidor klassiskt, RK är förkortning för rullskidor klassiskt. På eftermiddagen där sprang jag på myr med stavar. Tisdag förmiddag då var det rullskidor fritt. Löpning, ja. Så fyller man i så här hela veckan då. Ni ser att det är gult och rött på vissa pass här, och det betyder att de röda då är det hård fart, det är intervaller. Och gult då, det är A1 som vi kallar distansträning. Men många utav distanspassen jag gör brukar gå lite fortare ibland än vanlig lugn A1 då, så att det kan ligga lite A2 inbakat här också. Men till exempel som det här passet, löp med stavar, klickar vi på det kommer upp här då. Då brukar jag skriva lite korta kommentarer här att jag känner mig pigg, och sen att jag sprang på lite grann, höll bra fart. 17 km vart det då på myren där, och sen medelpulsen det passet var 147. Och sen brukar jag bara skriva som lite kuriosa hur många höjdmeter själva turen var, så att jag sprang på myr nu då var det bara 108 höjdmeter på 17 km löpning, så det är inte en jättetuff bana då. Som nu har jag sprungit, då står det löpning här. Hade jag åkt rullskidor kan man välja rullskidor här. Rullskidor klassiskt, rullskidor fritt. Så kan man lägga in själv vad man vill ha för pass här då. Så klickar man bara i vad det är för typ av pass man kör då. Och tiden här då. Och här är ju den här intensiteten som jag pratade om då. A1, A2, A3, A3+. A1 det är ju lugn distansträning då som sagt, och A2 det är lite medel. Som det här passet var egentligen A2, men jag använder mig aldrig av den här A2-kolumnen här då, eftersom att jag tycker det är bökigt liksom. Får man 10 minuter A2 under ett pass då fyller jag inte i det liksom, utan jag skriver allt som ett A1-pass, utan jag använder mig bara utav A1 då det är distansträningar, och A3 det är ju mer tröskel, lite lugnare intervaller, och A3+ / tävling då är det ju hårt då. Och om man till exempel vila, då trycker man där. Så lägger man in vilodagar och så också. Nu har jag dock inte fyllt i
söndagens träning här. Löpning även här på förmiddagen och rullskidklassiskt. Så den här veckan landade på 18:20 plus träningspassen igår då, som var 4 timmar totalt. Så det var 22 timmar och 20 minuter då. Fick en liten kort inblick där hur min träningsdagbok ser ut. Då ska jag ta och sluta vloggen här. Och varför inte jag har något intro, det är för att det har blivit fel på det klippet på datorn. Jag vet inte, jag kan inte öppna själva filen, så jag får ta och lista ut vad det kan vara för fel. Så inget intro den här veckan heller, så lite trist faktiskt, men så är det. Så gilla videon och glöm inte att prenumerera på kanalen, så då skulle jag vara väldigt tacksam. Det får allt. Ha det bra. Hej då.